Well, hello and welcome to yet another vlog. As you can see in the what I'm showing you right now, it has come down quite a bit of snow during the night, and it has been a lot of noise during the day. I have to head off towards the hospital yet again today, but this time it's just a short visit to leave some samples, so to speak. Hang on, I'm going to try and get this to be more level and straight. Hej och välkommen till denna vlogg. Jag är på väg till Skellefteå. Jag ska bara till sjukhuset för att lämna några prover. Och sen då så kommer jag att invänta att min bekant har jobbat klart för dagen. Och så då ska jag månadshandla färdigt för att sen då köra tillbaka hem igen. Och sen blir det nog väldigt lite gjort under resten av december månad. Så vi får se. Jag återkommer. For you that haven't followed my blog or vlog, I'll just do a little bit of a recap. My name is Andreas Weiser. And I live in the northern part of Sweden, and it is very cold at the moment. So that is because it is winter, and the lighting never actually becomes very much alive during the day. In just a few weeks around Christmas, it is only light for about 2 hours of every day, and which makes it a bit tedious at times. Here in Sweden, between 1st of November and the 1st of March, I think it was, it is compulsory to have studded tires, or at least winter tires that are high friction, which means that it is to increase its safety. Just recently they also have reintroduced the law that truckers and truck drivers that are driving locally and internationally have to have winter tires on their trucks on the drive on the drive wheels, and also on the steering wheels, whatever that is, if it's front wheels or if it's a rear wheel steering, or assist steering if you want. Ni som inte vet vem jag är, så heter jag Andreas Viasson. Jag bor ju långt upp i den norra landsdelen i Västerbotten. Just nu så har vi -3 grader och så har det kommit ner en hel del snö.
som jag sa nyss då, och visade nyss. Jag sa just till de engelsktalande eller icke svensktalande att i Sverige är det lag på att man måste ha vinterdäck på vintern. Och att nu nyligen så har de återinfört lagen om att lastbilar måste ha vinterdäck på, eller godkända vinterdäck på drivhjulen och styraxeln. Detta för att öka säkerheten och framkomligheten för lastbilar. Om de då kör med dubbat eller om det är grov högfriktionsdäck är två skilda saker. In Sweden we have a lot of different activities that are combined with the Swedish winter. One of them being ice hockey, which I'm a big fan of. I said that in the last vlog. We have also skiing, snow scooter driving competitions. We have the winter rally, and then of these track bikes that drive round and round and round and round the track. I can't remember what it is called. Som ni vet alla här i Sverige så har vi alla kunskap om aktiviteterna som finns under vintern, från allt från ishockey till speciella motorcykeltävlingar. Och det gör ju för att det kan ju vara bra för turisterna. If you are a tourist and you are planning to go to Sweden, then you might consider living or staying at a place where there is a lot of snow if you want to do skiing and snow scooter driving and snow scooter rentals. There is, however, a law here in Sweden now that even has put the demand on each and everyone that plans to drive a snow scooter that you are over 16 and that you have a snow scooter license, a snowmobile license to drive. So check up on that before you rent a snow scooter. They've got plenty of places where one can do slalom and hill racing skiing. And also most of the towns that you come to have lit tracks that snow fan tests can take their skis and do a long trek. These are often prepared tracks as well, so that it will be perfect for them. Jag sa just att jag vet inte hur många som jag behöver översätta åt, men jag tar det som det kommer i alla fall. Att om man ska hit till Sverige och hälsa på, så kan man ju passa på och hälsa på i områden där det finns gott om snö. Man vill åka snöskoter och åka längdskidor och slalom och störtlopp. Bara att de ska komma ihåg att det finns ju en lag här i Sverige nu om att alla som kör snöskoter måste ha snöskoterkort. Och så vidare. I have now the hope that the next couple of days will be a bit more restful and not so much traveling to do. The fuel cost in Sweden
is getting to be ridiculous with fuel costs at around 145 euro or $9 per liter. And that runs away very fast if one doesn't have a special account for getting rebates or reductions on the costs. Jag tycker att bränslekostnaderna här i Sverige har börjat bli löjligt höga. 14,50, 15 kronor liter, 15,50 liter till och med, beroende på vars man tankar. Why the costs in Sweden are so high, and the road tax for that matter, is that that you have to pay almost 105% in taxes on the fuel. The gallon price or the liter price, the actual liter price is 2 Swedish crowns, and of that 12 crowns, between 12 and 13 crowns is taxes. It's eco taxes, and there's emission taxes, and there's transport taxes, and God only knows what else. Sweden is also one of the most expensive countries when it comes to the price of taxes on cars with diesel. The normal price for a car like mine, a Volvo 850 or 855, is which is fuel, normal fuel, unleaded, 2,457 crowns per year. And if it had been a diesel, it would have been around 7,000, as I understand it. I don't have a diesel, and I don't ever seem to be in the market for a diesel either, because it's just too expensive. It had been another thing if I'd lived in the States or back in South Africa. Jag sa just att det verkliga bränslepriset i Sverige är ju egentligen bara 2 kronor liter, vilket är marknadspriset. Men av det är ju 14 kronor skatter, allt från miljöskatter till bränsleskatter till utsläppsskatter och sådär. Jag tycker det är lite löjligt också att det är både utsläppsskatt på, vad heter det, bränslet, och utsläppsskatt på att man kör bilen ut efter vägarna. Min bil kostar 2500 kronor cirka per år i trafikskatt. Det är bara Volvo 850 som är, ja, snart 20 år gammal, eller den är 20 år gammal i år. Och det är högt, tycker jag. Jag tycker att ju äldre bilen blir, desto lägre skatt ska det bli. Jag menar, när den är 30 år gammal så blir den ju skattefri. Men jag tycker att Sverige borde införa en lag som, eller ett skattesystem som gör att bilen för varje decennium den finns på vägarna ska bli billigare och billigare. Så att en 20 år gammal bil som den här borde inte ha en trafikskatt på mer än, ja, vad ska vi säga, 700 kronor per år max. I am
just sitting and thinking that here in Sweden cars are deducted differently as to what kind of make they are and how old they are and so on. Because when cars in Sweden are over 30 years old, they become tax-free. And it seems pretty ridiculous that if the car is 29 years old, then you have to still pay 2,400, 2,500 crowns for it. And I am thinking that the Swedish transport or the tax system or whatever you want to call it should make it that when the taxes are there's somebody that's driven off the road, a car that is 10 years old should get a deduction to around about 1500 crowns, and then when they are 20 years old they get a deduction down to 700 or 750 crowns per year, and then finally then when they are 30 years old then they go into the tax free, or as they would like to call it here, the veteran year. A car in Sweden becomes a veteran car once they have passed the 30 year mark. Ni vet ju, ni som nya körkortsinnehavare vet väl kanske inte om det här, men när en bil i Sverige passerar 30-årsgränsen så då är de ju klassade som veteranbilar och därav blir de ju skattefria. I would buy a Tesla eventually if I had the economic possibility to do that, but at the moment it's a thing just to dream about. And also there's another reason why I wouldn't be able to buy a Tesla, and that is because it is too far between the Tesla stations, and I'm not so convinced over the battery's how can I put it, reliability when the temperatures become really cold, because like here in this we are expecting temperatures of minus 15, minus 16 degrees Fahrenheit, which is about minus 35 degrees, minus 38 degrees Celsius. Vi väntar ju oss att det ska bli väldigt kallt. Och om jag bara hade haft råd till det så hade jag ju köpt en Tesla elbil. För de ska ju vara i princip skattefria. Och dessutom väldigt billiga i drift. Eftersom en Tesla är ju gratis att ladda. Tesla står för laddningskostnaderna. Så har man en Tesla-bil så är det bara att köra till en Tesla-laddstation och koppla in den och tanka den full och köra vidare. Man behöver inte betala någonting för det. Så rent ägandemässigt så är ju en Tesla-bil väldigt billig att äga. Inköpskostnaden däremot är väldigt extrem. Och nu kommer ju en Tesla för vardagsmänniskan som ska göra det billigare.
just got a message. Jag fick just ett meddelande så det blev lite avbrott här. Jag sa just det att det här med Tesla, det är att den är billig att äga. Därför att det är så att folk, det är ju en vändning till det bättre egentligen att det blir elbilar. Men en av anledningarna är att även om jag hade haft råd att äga en Tesla så hade det nog inte blivit att jag hade, vad heter det, kunna köra en, därför att det är ju så långt mellan laddstationerna. Och jag menar, i och för sig, den ska ju kunna köra, vad heter det, 30 mil utan att laddas. 30-40 mil utan att ladda. Så den nya Teslan som kommer nu, som är en liten sportbil, den ska ju kunna köras 1000 kilometer utan att behöva laddas. Och då kan det ju börja bli lite mer lönsamt. Men jag har svårt att tro på att Teslans batteri kan motstå kylan här i Sverige och ge den ekonomiska fördelen som det skulle bli. För att ressträckan blir så mycket kortare. Jag har läst att, eller jag har sett också på vissa videor på internet att Tesla-ägare som har köpt Tesla i varma områden har klarat sig undan med att klara av att köra de här 30-40 milerna. Men när de har kommit upp till Kanada och även ändå längre norrut där det har varit riktigt kallt så har körsträckan blivit halverad. Och det är ju inte bra om man är ute och långkör och så då. Det är ju problem. Jag återkommer strax. Some people wonder why, how I can dare drive so fast as I do. I am at the moment driving at 110 kilometers an hour, which is around about 60-65 miles an hour, and. And especially on these kind of road conditions. The thing is that I have been a truck driver, and I have a couple of million miles behind me, or kilometers behind me. And I have also worked as a security driver for some people that have demanded specialist training, and I've also done some rally driving. So these conditions, they don't really scare me. And also I'm driving a car that is considered to be one of the safest on the road today. Still, as they say, it is almost impossible to kill a Volvo 855. And it has got a pretty powerful
A bar and a cage that one is sitting in. So if one does make a turnover, then a roll off the side of the road, then one obviously gets hurt, but it is less likely that one gets killed, depending on how stupid one is, that is. I know where my driving limits are. It is also important that one doesn't drive and be drunk. Jag säger just det att, vad heter det, somliga de undrar hur jag vågar köra så fort i såna här vägunderlag. Men sanningen är det att halka skrämmer inte mig så mycket. Därför att dels har jag ju kört i det här i en herrans massa år nu, det är väl närmare 30 år. Och så är det ju också det att jag har ju kört lastbil och buss, och jag har väl ett antal miljoner kilometer bakom mig. Och sen då kör jag ju en av det som räknades som en av de säkrare bilarna på vägarna, en Volvo 850. Det finns ett engelskt uttryck som heter det går inte att döda en Volvo 850. So yeah, that is, and also then that that one has real tires that one can rely on. I have very good winter tires on this car at the moment, which I am lucky to have. They aren't exactly the most cheap item to buy, and they cost about 120 euros each. Some even cost 240 euros each, and that kind of hurts the wallet a bit. I'll talk to you more later. Vi hörs mer sen. Jag måste stänga av för tillfället. Jag har just kommit till en trafikkontroll, så att ja, kanske inte är så lämpligt om man har igång den här. Jag vet inte hur det är med lagarna i Sverige om att filma under tiden man pratar med Farbror Blå, men jag vet att i USA är det tillåtet att filma. I know that in the States it is legal to film or photograph when you talk to the law officers, but here in Sweden I don't know what the rules are. When it comes to that, it has only recently been allowed to use travel cams and photo cams in the car. I'll see you in a bit. I'm just driving through the center of town at the moment. The main freeway was blocked by two trucks couldn't get a move on. Jag körde genom centrala stan då, två lastbilar stod på E4. Den ena som tyckte att de var duktigare än den andra och skulle köra om, och det blev stopp. Och då jag ska på ett ställe som heter Sjungande Dalen, så finns det åtminstone 4-5 stycken olika sätt att ta sig dit på. Så att det inte är någon katastrof i alla fall. I'm just shocked that they haven't plowed the roads in the center of town. Instead they've let the snow get pressed down in droves, which is pretty awesome that in the little town that I live in, they have managed to clear out all the roads. Not here. Absolutely amazing.
helt otroligt att de inte har plogat centrum. Jag menar, det jag bor i, det lilla samhälle jag bor i, eller lilla och lilla samhälle, men det samhälle jag bor i, så har de redan hunnit rensa upp alla gatorna. Men här är det icke det, utan det är så ojämnt som det bara kan vara. Well, now you've got a little bit of an idea as to what it looks like in this area. I will end my vlog shortly. I'll just keep filming a little bit longer while I'm driving. Jag ska filma lite längre medan jag kör här, så att ni får se lite grann av hur det ser ut i just det här området. Jag är faktiskt ganska glad över att jag har en filmkamera nu som filmar i HD-kvalitet i 1080x30. Och det är helt klart godkänt. Jag hade ju velat ha 1080x60, men man kan ju inte få allt här i världen. Right, I'll be turning to the right here. And heading up the hill shortly. Well, jag kommer att avsluta min vlogg här. Jag ska hämta en kompis. Så ni får ha det bra tills senare. Och jag hoppas att ni tar det lugnt och känner er och är ute på vägarna. I will be saying thank you and cheerio, goodbye. And take care when you're driving. See to it that you're not drunk. And have a good day. Ugh.